När en vanlig dag får ta över idag, då håller vi ordning på tankarna som vanligt. Och sen lever vi i freden, mera som vanligt som vi vet det, för oss själva. Hur vi lever i fred, det är inte så noga, för vi vet ju som vi vet. Men nu har vi också fredligare vänner omkring oss själva, som håller om oss alla. Och tillsammans vet vi väl själv vilka vänner vi var i gamla tider och i nya tider vi också har kvar att vara idag. Nu går vi vidare och kämpar i fred utan att pumpa ut oss så vi känner oss vred. Vi har en lagom tid att bli med ett liv där vi håller samman som vänner utan att kämpa för fint. Vi är vanliga människor som känner idag att denna dagen, den kommer att bli bra. För vi håller om oss själv, njuter av en fred och sen önskar vi alla varandra god morgon och en härlig dag. Vi vet.